Så där, nu är det den videon som många här har väntat på. Det är provkörning och det är inställning och det är... Ja, vi ska toppa den. Kolla hur fort den går. Eller snarare hur fort jag lyckas få den gå under min semester i år. Jag kommer säkert komma tillbaka till den här sen någon gång igen. Men idag ska vi kolla på hur fort jag lyckas få den att gå på min semester. Jag har tagit med en fusklapp och jag kommer läsa innantill på den förmodligen, eftersom att jag har hållit på med den här nu och ställa in den i ungefär, jag tror jag började 3 juli och jag har hållit på fram till 23 juli. Det är många olika repor man har dragit med den, så det är svårt att komma ihåg allt vad man har gjort på varje. Men en sak vet jag, det är att 2024, förra sommaren, då körde jag med min hemmagjorda pipa som finns här när jag visar hur jag byggde den. Då körde jag med den och jag lyckades aldrig komma över 125 km i timmen med den, hur jag än gjorde. Och jag ska inte säga att jag gjorde allting rätt, men det jag provade med funkade inte i alla fall. Då bytte jag till den här Stage 6 pipan som sitter på nu, och jag vet inte om jag kan säga att den gick 133,4 km i timmen med det, för att det var ju en lång nedförsbacke. Det är mer att jag kan säga att jag har kört så fort på en moped, inte att jag har en moped som går så fort. Så jag räknar inte det, men den gick i alla fall så fort i en nedförsbacke, om det är någon som undrade. Men den här sommaren under min semester så har jag gjort 9 stycken provturer med den för att ställa in den. Den första provturen så står det här, vi hade 1544 i drevning, vi hade 520 i huvudmunstycke. Det motsvarar ungefär 195 i munstycke på vanligt språk, men Mikuni mäter flöde och inte storlek. Vi hade PVL-tändsystemet och vi hade 0,80 till 0,85 ungefär i klämspalt. Och första repan som jag drog med den här, den slutade på 124,97 km i timmen och den ser ut så här. Ljuddämparen lossnade, ja, då får jag direkt till garaget. Jag skruvade fast ljuddämparen och så får vi ut och körde igen, för jag var osäker på vad exakt jag skulle göra. Så jag får köra en gång till och skulle lyssna igen bara hur den lät, vad den verkade vilja ha. Och då körde jag faktiskt på ett ställe där den borde ha gått snabbare. Det var ingen vind, det var ganska vindstilla den dagen, vill jag minnas. Och det var alltså... Det var nedförsbacke vars jag körde. Det var det inte först vars jag körde, var det ganska plant. Men nu körde jag i nedförsbacke och jag tappade 6 km i timmen. Och man hör att den orkar inte alls varva ur. Jag kanske inte varva ur 4-5 växel ordentligt, så den orkade inte fortsätta varva. Det kanske är det. I alla fall så var det ett misslyckat försök. Men det var repo nummer 2.
Repa nummer 3, då ändrade vi till 14,44 i drevning istället för 15,44, så jag drev ner en kugg fram. Jag satte in en strypning i stingen som ni har sett mig att tillverka ifall ni har följt alla de här videorna. Jag satte in den största strypningen som jag har och jag gick ner till 500 i munstycke istället för 520. Och det är den videon som inte jag har kvar körningen på. Det var den videon som jag gjorde 3 fullgasrepor på samma körning och så gick det hål i kolven. Och det beror inte på någonting av det jag har ändrat här egentligen. Drevning, strypning i stingen. Ja, strypning i stingen kan ju ha lite med att göra att det går varmt. Men det där var på grund av att jag har ställt tändningen för mycket. Jag har för mycket förtändning. Det är inget annat. Tändningen är retarderad 3 grader. Jag har ställt den på, var den på 22 grader. Så tänk när man varvar upp i 14 000 varv och den ligger på alltså 18-19 grader i förtändning. Då går det hål i kolven. Det tycker inte jag låter så orimligt i alla fall. Efter det här haveriet då satte jag på MVT tändsystemet, ett MVT premium system som jag har tagit från en annan motor jag har, och vi ställde in klämspalten på 0,7 mm och så får jag ut och provkörde. Det var samma drevning och samma munstycke, så det enda skillnaden var att vi har nytt tändsystem, vi har lite tajtare klämspalt. Den gick 126,31 km i timmen. Repa nummer 5. Då hade vi fortfarande samma drevning. Det var 14,44 i drevning. Jag gick upp till 520 i munstycke och resultatet blev att jag tappade 1 km i timmen. Då gick den 125,31 km i timmen. Har GPSen räknat ut. Repa nummer 6. Då hade vi 14,44 i drevning. 520 i munstycke. Jag tog bort strypningen i stingen och jag satte i ett nytt tändstift. Och ja, det gick ju så där. Det blev 123,54 km i timmen. Men jag var rädd att hålla gasen länge då, för att jag har fått för mig, eller hade fått för mig, att 660 grader, där smälter aluminium, så jag vill absolut inte vara över det i avgastemp. Och jag var uppe i 730-740 grader. Det är ju 150 mm från kolven. En sån här bit från kolven så är det alltså 80 grader varmare än vad kolven tål innan den smälter. Så jag vred av, jag vågade inte hålla gasen längre, för att jag vill inte att den ska skära igen. Det är ganska dyrt när den skär en sån här. Och tråkigt för den delen. Så det blev inte mer än 123,54 km i timmen då. Jag vet inte om den hade orkat med något mer ifall jag nu höll gasen. Jag tror inte det. Inte så mycket. Vad beror det här nu på då? Hade jag bensinkranen avstängd hela tiden?
Jag åkte hem och jag kollade igenom mina klipp och jag kom fram till att fan, den orkar ju inte varva ur. Kanske dreva ner lite, knäppskalle. Så morgonen därefter, då drev jag ner. Jag satte 1344 istället för 1444. Men jag har även justerat förtändningen för att jag har jättevarma avgaser, men det hjälper inte att bestycka upp. Och kollar jag på kolven, jag kan lägga in en bild på hur kolven såg ut då. Kollar jag på kolven så alltså det ser ut som att den får jättemycket bränsle och det känns som att den är jättebra bestyckad. Så det hängde inte ihop för mig på annat sätt än att den tänder för sent, då ökar EGT. Så jag ställde på ungefär 4 till 4,5 grad förtändning. Jag har bara mätt egentligen omkretsen på själva statorn och så har jag räknat om så att en vevaxelgrad, 1 grad på det varvet motsvarar så många millimeter längs med skruvhålen, och så har jag vridit den och mätt med ett skjutmått och kommit fram till att det var ungefär 4,2 grader tror jag som jag ställde in den på. Så den här som ni ser nu, då har jag drevat ner framdrevet och jag har ställt upp förtändningen. Och då får jag även ut, och jag vill veta då när jag har ställt in förtändningen, så vill jag veta hur står tändningen nu, mår motorn bra av det här. Så jag varmkör motorn med ett gammalt tändstift och sen stoppar jag ett nytt tändstift i vägkanten. Sen får jag blåser ur den så hårt den går och sen stänger jag av tändningen i farten efter jag har varvat ur den på 6an. Och sen åker jag hem och läser av tändstiftet. Jag byter tillbaka såklart till mitt gamla tändstift i vägkanten igen. Och så åker jag hem och läser av tändstiftet. Om man tittar på ett tändstift så den här bygeln som sitter där på undersidan. Mitt i böjen, som det ser ut ungefär på det här tändstiftet på bilden nu. Där vill man ha en sotrand. Och jag har bytt till ett 9 i värmetal i tändstift istället för ett 10. För att det är så mycket lättare att se på ett 9. Den blir ju varmare. Så att det är mycket lättare att läsa av dem. Och ett 9s tändstift är inte för varmt för den här motorn, uppenbarligen. Kanske om man ska kräma ur det allra sista och den börjar gå riktigt varm, då kanske jag ska ha det osagt. Men hittills går den jättebra på en 9. Så här ser det ut i alla fall.
Det där kändes bra. Nu ska vi ta ut stiftet och åka hem och kika hur det ser ut. Repa nummer 8. Då tänkte jag att nu orkar den mycket mer. Jag känner att den är mycket piggare med den här förtändningen som jag har ställt in. Så nu drev vi upp tillbaka till 1444 och provar så som vi har kört tidigare. Och det resulterade i att vi tappade några kilometer i timmen. Så den orkar inte riktigt på 1444. Den lät så här då. Efter det här så kommer jag hem, jag kollar på GPSen, när vi har tappat några kilometer i timmen, då måste vi hamna på ett mellanting. Så jag kollar vad jag har för drev och istället för 1344 så hade jag ju 1444. Och nu byter jag från 1444 till 1446. Så jag gick upp 2 kuggar bak. För att gå upp bak det är samma som att gå ner fram. Så det är ett mellanting mellan de drevningarna jag hade. Snabbaste repan jag körde, det var repa nummer 9. Det är den ni kommer få se nu. Det är 1446 i drevning. Jag har inte ändrat på någonting annat. Så jag har som sagt 520 huvudmunstycke på den. 0,70 i klämspalt och ungefär 4,2-4,3 tror jag det är. Jag räknade att det skulle vara 4,2 grader förtändning på ett MVT Premium tändsystem. Och så här gick det. I videon säger den 135 och på min GPS-app i telefonen så säger den 135,29 km i timmen. Och ja, de stämmer ju som överens med varandra. Så och det är inte så konstigt för att det ni ser i videon det är GPS från min telefon från Insta360-appen. Men i alla fall 135,29. Jag vet inte ärligt talat vad jag ska göra som nästa steg på den här just nu. Jag håller på att fundera om jag ska vrida upp förtändningen något mer. Jag har varit sugen på att vrida lite mer för att jag vet att Digital Direct skulle man ställa på 0,35 mm sa de. Och 0,35 mm på den här motorn med min slaglängd och staklängd det motsvarar 8,8 vevaxelgrader ungefär. Och jag är på 4,2 nu. Men det är ju inte någon som säger att 0,35 mm eller 8,8 grader är optimalt för mig. För det som får mig att inte vrida upp något mer hittills, för det första har jag inte orkat, men för det andra så den ser väldigt bra ut när man läser den på tändstiftet. Så jag är inte helt säker ännu vad jag ska göra, om jag ska vrida för tändning och riskera att blåsa hål i kolven igen, eller om jag ska prova att bygga en ny pipa. Jag har köpt en pipmall faktiskt, så att jag ska bygga en sån pipa. Det är en pipa som är beprövad till en Tofast 100 cylinder. Det är en svensk design och den har bevisat att den kan leverera. Så det är en sån jag har tänkt att det är en sån jag planerar på att bygga, men jag vet inte exakt när det kommer bli. Och den pipan lär också bli överliggande, för om det är så att jag bygger en pipa och den faktiskt fungerar riktigt bra, då är det jobbigt att behöva bygga om den för att jag gjorde den underliggande men ville ha den överliggande. Så ja, vi får se helt enkelt. Det är slutet av juli idag. Jag tror inte jag kommer ladda upp det här på nästan en månad. Så innan det här kommer upp så kan det vara så att jag redan har gjort någonting. Det vet jag inte. Men vi får väl se. Och jag vill rikta ett tack till Anton Enmark, för du har
hjälpt mig under tiden som jag har ställt in den här och svarat på alla mina jävla dumma frågor som jag borde ha vetat bättre svar på kanske. Även fast inte jag är perfekt, jag kan inte allt. Jag lär mig jättemycket när jag håller på med det här. Typ som första gångerna när jag var ute och gasade med den här så vred jag av i typ 640 grader avgastemp. För mig så var det alldeles för högt. Jag trodde man skulle ligga på max 600. Men sen har jag fått veta att vissa ligger ju ändå upp på 800 grader och det fungerar. Det trodde inte jag att det skulle hålla för. Det beror ju på såklart vars man har monterat proben, men har man monterat den som jag har gjort nu 3 gånger koldiametern så långt ut i pipan och den är på 800 grader, då borde det ha skurit, tyckte jag. Men tydligen inte, det verkar som att det håller för det också. Så att jag har lärt mig mycket. Jag trodde inte det var så här viktigt att ställa in tändningen rätt, och med det sagt så kanske jag inte har ställt in tändningen rätt ännu heller. Rexy tycker att jag borde få upp den i 150. Jag vet inte vilket stup jag ska köra ner för, jag har hållit på att spana. Det finns lite berg här i kring, men ingen som har asfalterad väg. Så vi får väl se. Men ja, det var allt för den här gången.